vi har dem i väg i detta nu. Och runt i saltkurvan då, sen är det attack där mellan de två sista bilarna. Det är Stenvård sida vid sida. Kjell Johansson var uppe på tvåhjulare där. Magnus Eriksson. Magnus kommer till detaljerna. Anders Fransson var på väg hem här mot en hytläger med ett Volvo-skåpet. Men Johansson tappar en kontakt. På andra platsen kommer vi inte till Johansson helt annat. Ja, Kaj. Ja, det är en sista varv som man kan se. Men det blir Kaj Eriksson som tar